Nej! Instabil atmosfär. Överhängande risk för mekanikfel.
roliga saker här som du gör hjältar hjältemodigare. Ta en titt! Verkar vara alla. Nu ska jag skapa min armé. Du tänkte väl använda dem för att förbättra blargerna? Jo då, visst. Nu ska du få, Daryl, för att du tog min tonfiskmacka från kylen. Du gav dig verkligen på fel blarg. Mycket nöje med belöningen. Jag har konstruerat en användbar liten pryl till dig. Dunka till
krossar lådkrossaren lådor i omgivningen och hjälper dessutom till att samla in bultar från ett större område. Nästan lika användbart som en telepatobot-hjärna. Ratchet och Clank väjde för farorna och tog sig in i Blargernas hemliga håla. För utforskning är skoj. Du kan inte vinna!
ordnade just en uppsättning imponerande. Mr. Sörgon är uttråkad. Var ska vi nu? Enligt navigationsdatorn finns det ett viktigt meddelande till oss på planeten Battaglia. Jag har en känsla av att det fortfarande finns något viktigt kvar att göra på Rilgar. Thank you.
Snyggt! Energiveven visade sig vara oanvändbar innan Ratchet hade hittat ett raketpack. Säljaren kanske har några nya vapen. Jag har alla möjliga saker här som du är hjältar hjältemodigare. Ta en titt! Jag har nyss köpt en sån där själv och jag kan garantera att den är användbar. Grymt! Nu är den nästan för farlig. Låt oss välja en ny planet.